2022 var ett annorlunda år. Den 24 februari invaderade Ryssland och Ukraina och så fick vi ett krig i Europa. Vi har fått kraftiga prishöjningar, en hög inflation, höga räntor, höga kostnader för el och bränsle. Och det här är någonting som slår väldigt hårt för även en kommun som Kil. 2022 blev kommunkoncernens ekonomiska resultat cirka 27 miljoner kronor plus, varav 12 miljoner från kommunen och runt 15 miljoner från de kommunala bolagen. Ekonomiskt så tycker jag väl att kommunen har gjort ett skapligt bra resultat. Vi nådde inte fullt ut de målen vi hade, men det var också extraordinära omständigheter som gjorde det här. Under 2022 investerar vi 66 miljoner kronor. Det är den lägsta investeringsnivån sedan 2019, men vi minskar också belåningen med 73 miljoner kronor. Förra året avslutade vi ju investeringen med att bygga Vikstadsskolan. Och nu står vi inför nästa stora utmaning och det är att bygga det nya särskilda boendet uppe på Sanderud. Som är kommunens ensidigt största investering någonsin på i storleksordningen 300 miljoner. Under 2022 blir vi faktiskt också något färre. När året är slut är vi 12 115 Kilsbor. Nästan lika många flyttar till som från kommunen. Däremot föds det färre Kilsbor än på många år. I augusti inviger vi den nya Vikstadsskolan med idrottshall och äventyrslekpark. Vi inviger också ett nytt utegym på Sandrosvallen. Vi genomför vår första näringslivsgala. Kils kulturskola startar sitt 60-årsjubileum och Kils bibliotek firar 50 år i nuvarande lokaler. Kommunstyrelsen avsätter också 2,5 miljoner i medborgarbudget för kommunens landsbygdsområden. Högboda, Fagerås, Frykerud, Tolita och Nilsby. Medlen avsattes ju 2022, de här 2,5 miljoner kronorna. Men tanken är ju att visionsgrupperna nu håller på att jobba fram. Vad behöver vi satsa på ute i bygderna helt enkelt? Så det är de närboende i områdena som ska bestämma vad pengarna ska användas till. Men det kommer ytterligare en stor satsning på landsbygden. Under 2023 avser vi att förvärva mark för att bygga en ny förskola här i Fagerås. Under 2023 fortsätter vi också att investera i energibesparande åtgärder. Vi startar byggnationerna av ett nytt särskilt boende och vi blir klara med en ny översiktsplan som ska skapa möjligheter för fler byggnationer och mer utveckling. När jag ser framåt så har vi en hel del utmaningar att ta tag i. Det är både ekonomiskt. Men det är också möjligheten att få tag i resurser, alltså personal och så vidare. Men tillsammans så kommer vi att lösa de utmaningarna. Vi är en liten, kompakt kommun. Vi har ett attraktivt och duktigt näringsliv. Vi har duktiga medarbetare och vi är innovativa Kilsbor. Så jag ser ljus på framtiden, även om det är korta perspektivet. Vi står inför stora ekonomiska utmaningar. Mer om hur det gick för Kils kommun och de kommunala bolagen 2022 kan du läsa i årsredovisningen. Du hittar den på kil.se ekonomi.